Hej på er kära vänner, Joel här. Ja, imorgon till Halmstads äventyrsland. Ja, och det är öppet varje dag, 10-17. Ja, så imorgon ska jag dit. Och så kan ni kolla på kartan som jag lägger in här. Ja, så det ska bli en rolig dag. Äventyrslandet i Halmstad. Där har många åkattraktioner, många vattenrutschkanor. De har dinosaurieland. Och så har de piratland. Så har de ju miniland också. Alltså för de minsta, för små barn. Ja, så det kommer bli en härlig, grym hel dag. Och det kommer bli en vlogg. En äventyrslands vlogg. Från Halmstad då. Äventyrslandet. Ja, så det blir spännande. Så jag åker nog härifrån vid 10. Så är jag där vid 12. För de öppnar ju 10, men jag kommer vara där vid 12. Jag kommer vara där fram till stängning vid klockan 17, alltså 5 på kvällen. Ja, så det kommer bli, så det blir en lång dag. Ja, det är mycket, många vloggvideor. Det ska bli roligt. Ja, ni får en så bra och en trevlig fredag, även om det regnar ute nu. Ha det bra. Hej då.